an organ to stop. I go down with you. No. No. Yes. I'm going south. Open on the secret floor. Ska du också ner? Ja. Det är väl tunnelbanan här nere? Ja, det är det. Minus ett. Mm. Tryck på dörren. Men jag ska inte ut. Men vi alla skulle ut. Vi ska ut. Ja, men vart åker den nu någonstans? Nu åker den hit igen. Var ska du någonstans? Jag tryckte på den. Sen skulle jag först åka till minus ett. Och sen till den. Efter att nu har du gått av. Här kan inte vara minus ett. Varför då? Nej, men det står fel på de här. Det står lite olika. Kan det här vara entrance då? Ja, men vad ska du någonstans? Jag ska i centralhallen. Men vilket spår ska du till? Spår 1 till 10. Ja, men det är E. Är det här? Ja, det är inte här. Utan det är E. Du ska till mitten. Är det längst ner? Ja, och ni ska längst ner. Eller det här är inte längst ner. Det här är högst upp. Är det högst upp? Ja, det här är högst upp. Nej, men kom in då igen. Hoppas ni hittar rätt nu. Var ska vi då? Själv ska jag ta den andra hissen. Så var så grinig. Ja, de var inte sura utan de var bara förvirrade. Du var förvirrig. Du har likt sixten så vi kan höra. Jag är ju inte ihåg om det här. Var du rädd för stoppknappen? Det gick ju bra. Men du var rädd för det. And the doors open? Yeah, you opened the door. I checked out the indicators on the second floor.